Här nere vid Mälaren finns en rolig växt. Den här växten som heter sloknönört. Och smånönört, den har helbreddade stödblad. Stornönört och sloknönört, de har fingrade stödblad. Här har vi en blomställning. Och här kan man se att stödbladen är tydligt fingrade. Så då är det alltså sloknönört eller stornönört. Och då måste man titta på blomskaftet, hörni. Därför att sloknönört har ett ganska kort blomskaft på 3-5 mm. Och stornönört har ett större blomskaft som brukar vara från 7 upp mot 15 mm långt. Och då kan vi försöka mäta lite här faktiskt. Och då ser vi att blomskaftet här är 3 mm. Lite svårt att mäta när det är så kort. Och här finns den både i frukt och i blom. Det här är tidiga växter. Och de fröna här, de är myrspridda. De är svarta med en liten vit klump som myror tycker om att gå iväg med. Och i vissa delar av Sverige så finns det en ovanlig fjäril som heter nemosynefjäril. Som lägger ägg på nunört så att larverna äter av plantan när den växer upp på våren. Det här är sloknunört.